Hejsan! Och det var så länge sedan, kom hit så får jag pussa på er. Ojsan. Så idag fredag så satt jag kvar och pluggade efter skolan i ett av skolans alla myshörn. Jag slutar jättetidigt på fredagar 9.45 anyway. Och när jag ligger där i min mysiga stol och läser på om antikens Grekland och romarriket, så går en av alla lärare och ställer sig i andra delen av rummet, som egentligen inte är ett rum. Men jag vet inte hur jag ska förklara det, så det får heta myshörnerum 1. Och denna lärare ringer ett samtal till vad jag förstod var en gammal elev. Eleven får en förfrågan om ett gig av den här läraren. Möjligtvis ett gig som ska vara på min skola. Jag går på en musikskola förresten, för det som inte vet det. Det kanske blir lite mer förståeligt då. Och de skrattar och verkar ha kul, och till slut säger han: ja men du, självklart får du betalt. Ska vi säga en tia? Varpå jag tänker: en tia? Vet du hur lite det är? Du får en cheeseburgare typ. Men sen tänkte jag efter och skrek inombords: en tia! Vet du hur mycket det är? Du kan köpa en iPad. 2, 3. Alltså jag antar att han syftade på 10 000 kronor. Eller är jag helt ute och cyklar nu? För inte fan kan han mena att hon skulle få en tia. Skitsamma, storyn blir i alla fall bättre om det är 10 000. Efter att jag hade hört den konversationen sattes min fantasi igång. Tänk om den här eleven går på en annan skola nu och har ett stort prov snart. Och kanske har pluggat lite dåligt till detta provet, och den enda chansen att plugga är dagen innan provet. Men dagen innan provet ska hon nu gigga och får 10 000 kronor för det, eller en tia. Självklart väljer hon väl att gigga. Like, woohoo, 10 000 kronor. iPad gånger 2, 3. Tänker konversationen dagen efter med läraren som ska ha provet. Ja du Emma, det där provet gick ju inte så jättebra. Nej men jag hade ett gig igår och så var jag ute i dålig tid, så att... Ja men Emma, du vet att skolan alltid måste gå före hobbyn. Jo, jo, det vet jag, men jag fick pengar för det i alla fall. Jaha, okej, okay. Och hur mycket fick du då om man får fråga? Nä, 10 000. Jag vet inte riktigt hur min fantasi lyckades dra iväg mig så där långt, men det gjorde den i alla fall. Det var kul att få snacka av sig, även om det bara var lite nu igen när jag har varit så inaktiv med mitt vloggande. Och jag jobbar fortfarande på ny musik, kära vänner, så stay tuned, som amerikanerna säger. Vi synes, hi! Vadå? En hi? Var eller vad?